Vi har visat att svampen Clonostachys rosea döda skadegörande organismer i jorden. Det här leder till att växterna blir mycket friskare. Den här svampen är en mykoparasit, det vill säga den lever som parasit på andra svampar. Och det här är någonting vi kan utnyttja för att skydda våra grödor.